Vi ska nu ta och titta lite grann på faktorisering och vad vi menar när vi säger att faktorisera uttryck. Och generellt sett så tänker vi oss att när vi faktoriserar så skriver man om ett uttryck så det blir en produkt av två eller flera faktorer. Säg att vi tar, varför inte, 3x plus 6. Det här är ett uttryck. Nu ska vi titta på vad finns gemensamt i båda de här termerna. Och vi vet ju att 3x är samma sak som 3 gånger x. Och en sexa, det är ju samma sak egentligen som 3 gånger 2. 3 verkar ju vara en faktor i båda de här termerna. Alltså borde vi kunna bryta ut en trea och skriva då det som blir kvar i vår parentes. X plus 2. Skulle vi ta och multiplicera tillbaka trean här nu, på samma sätt som vi gjort innan, så skulle vi komma tillbaka till det uttrycket vi hade från början. Det finns ganska många olika sätt att faktorisera på, och det är egentligen uttrycket vi jobbar ifrån kommer att bestämma hur vi kan göra det. Ibland så kan det vara så här lätt, och ibland så måste man använda kanske konjugatregler eller kvadreringsregler för att göra. Det viktiga här är att vi får inte förändra storleken här. Det vill säga, om vi ska använda likhetstecken hela vägen så måste det här uttrycket vara exakt samma sak som det här uttrycket och samma sak som det här uttrycket. Det finns någonting som är lite speciellt när vi pratar om hur vi faktoriserar. Och det här kommer att vara ganska vanligt, att de kommer att be om största möjliga faktor. Det vill säga, de vill inte att ni bryter ut den lättaste faktorn, utan den kanske den som är den största av dem. Och då ska vi se om vi kan hitta den största möjliga faktorn på den här. Vi har ett uttryck här. 2x i kvadrat plus 8x är lika med någonting. Och nu ska vi se, vad kan vi bryta ut då? Vi vet ju att 2x i kvadrat, det är samma sak som 2x multiplicerat med x. Och 8, är inte det samma som 8x, är inte det samma sak som 2x multiplicerat med 4? Det här verkar ju vara en ganska stor faktor. Så att 2x kommer faktiskt vara den största faktorn vi kan hitta. Och på samma sätt då, vi skriver den faktor vi bryter ut utanför, och så i parentesen blir det som är kvar då. Ett sätt att ta reda på vad som ska stå i parentesen, det kommer helt enkelt att vara att vi tar och delar det här ursprungliga uttrycket vi har på den faktor vi bryter ut. Så delar vi 2x kvadrat på 2x så får vi x kvar. Och delar vi 8x på 2x så får vi 4 kvar. Det är även de som står här. Nu har vi brutit ut den största faktorn. Vi skulle egentligen kunna bryta ut andra faktorer. Till exempel 2. Eller x. Eller varför inte? Fortsatt så. I vårt fall nu så har vi dock valt att bryta ut den största möjliga faktorn. Därför är det de frågar efter. I det här så har vi 24x i kubik minus 60x i kvadrat. Och då får vi börja ta och fundera. Vad är det största vi kan bryta ut? Vi skulle kunna bryta ut 2 ur allting i det här. Det finns x här och x där vi skulle kunna bryta ut x. Vi skulle kunna bryta ut x kvadrat i båda de här. Men i vårt fall så ser vi att vi kommer kunna ha 12x i kvadrat. För x i kvadrat finns ju i båda de här. Och 12 finns både i 24 och i 60. Kvar så har vi då 2x. Och om vi bryter ut 12x kvadrat ur 60x så får vi istället bara 5. När vi skriver upp det här med en parentes så får vi 12x kvadrat utanför. Och i parentesen så får vi 2x minus 5. Ingen mer än så. Det här kan vara lite småböket och jag har hoppat ett par steg nu för att det inte ska ta allt för lång tid. Vi kommer prata mer om det här på lektionen och hur man gör det. Men ofta så får man helt enkelt pröva sig fram. Och det som kan vara praktiskt här är att man bryter ut små faktorer. Vi skulle kunna börja med att till exempel bryta ut ett x ur båda de här. Och sen bryter vi ut en 2 ur båda de här. Och kanske en till 2 ur båda de här. Kanske en 3 och så vidare. Man får helt enkelt pröva sig fram. Men när det kommer till kvadrerings- och konjugatreglerna så kan det bli lite svårare. Om vi ska faktorisera det här första, x i kvadrat minus 6x plus 9 med hjälp av kvadrerings- eller konjugatregeln, så måste vi först bestämma vilken kan vi använda. Och då får vi titta på uttrycket. Det är ju tre termer. Den första är en kvadrat, den sista är en kvadrat. Så det här är alltså någon av kvadreringsreglerna. Då tittar vi på tecknet här. Om det är minus på den här dubbla produkten i mitten, då kommer det alltså vara den andra kvadreringsregeln. Och den andra kvadreringsregeln sa ju att vi kunde få ut den här som en parentes med minus i och i kvadrat. Och nu ska vi bara egentligen ta reda på vad ska stå här och här. Och den första termen här, det är ju roten ur den där egentligen. Så det kommer vara x. Och den andra termen kommer vara roten ur 9, så 3. Om vi tittar här däremot så har vi 16x i kvadrat minus 25.
Det är inte en kvadreringsregel nu därför att det har bara två termer. Om det nu skulle vara en konjugatregel så skulle det krävas att det här var en kvadrat och det här var en kvadrat. Och då kan vi se 16, ja, det är en kvadrat av 4, x kvadrat är en kvadrat av x och 25 är en kvadrat av 5. Så den här skulle vi egentligen kunna skriva om som 4 stycken x i kvadrat minus 5 i kvadrat. Och på samma sätt då, om vi vet de här så vet vi att konjugatregeln ska ju vara två parenteser multiplicerade med varandra. Där den första termen plus den här termen och i den andra så kommer det vara tvärtom bara på tecken. Så att det här får alltså 4x plus 5. Oj. Gör lite snyggare så det faktiskt är läsligt. 4x plus 5. Och i den andra så får vi 4x minus 5. Nu har vi faktoriserat det här med konjugatregeln. Och så kommer vi till den sista här. Och nu blir det svårt för att det här är inte en kvadrat och det här är inte riktigt en kvadrat heller. Men de båda verkar ju ha ett x gemensamt här. Så vi testar och bryter ut ett x från första början. Om jag bryter ut ett x ur x upphöjt med 5 så får jag x upphöjt med 4. Och bryter ut ett x ur 4x upphöjt med 4xy kvadrat så får jag 4y kvadrat. Och nu kan vi titta. Är det här en kvadrat? Ja, det är det ju faktiskt. Och 4y kvadrat är ju också en kvadrat. Så det här skulle vi egentligen kunna använda konjugatregeln till att ta reda på om det inte blir i vårt fall här. X i kvadrat. För det är ju kvadrat. Om vi tar kvadratroden i x upphöjt med 4 så får vi x upphöjt med 2. Plus 2y. Blir kvadratroten av 4y kvadrat. Och så får vi en till parentes. Med x i kvadrat minus 2y i kvadrat. Den här kan vara ganska svår att lösa från första början. Just med att vi måste göra det här extra steget. Vi måste bryta ut ett x innan vi ens får börja lösa med konjugatregeln. Men det här kommer av träning. Och ju fler sådana här ni gör, desto lättare kommer ni se vad ni kan använda. Och desto lättare ser ni de här första stegen som vi kan, när vi kan liksom påbörja vår lösning. Jag rekommenderar helt klart att ni försöker på så många av de här uppgifterna som möjligt. Och ställ gärna frågor, ta med frågor till lektionen på de här.